I den här föreläsningen så ska vi titta på grundläggande histologi och integumentsystemet. Vad är då histologi? Histologi är läran om vävnader. Histologi kan man därför säga är vävnadslära. Och för att studera cellernas organisation så använder man sig av histologi. Man tittar på hur cellerna organiserar sig i olika vävnader, hur cellerna ser ut och vilken funktion som de använder för att cellerna skiljer sig åt. Och för att titta på de här cellerna och vävnaderna så använder man sig av någon form av mikroskop. Oftast är det ett ljusmikroskop som man använder sig av. Och sen så använder man sig av såna här snitt då, som ser ut så här. Och så lägger man det i ett ljusmikroskop och sen så får man en bild. Och sen kan man även koppla det till datorn och se ut så här till exempel. Cellerna i kroppen, de bildar ju olika sammansättningar, aggregationer tillsammans. Och det är det som är vävnad. Exempelvis bildar flera muskelceller tillsammans muskelvävnad. Och cellerna i kroppen har samma grundstruktur överallt, men de varierar ganska mycket i form och struktur. Och det här innebär då att det bildas i olika grupper och olika typer av celler som bildar olika vävnader. Och de lägger sedan då grunden för organ och olika organsystem. Man kan säga att vävnaden är organiserad i olika lager som har olika funktion. Och man kan säga att kroppens alla vävnader kan delas in i fyra stora grupper. Om vi tittar på den här bilden så ser vi här en arm i genomskärning. Och här ser vi olika bilder från ljusmikroskop på olika vävnader. Vi kan börja till exempel på en fettvävnad som vi har här då. Det ser ut så här. Och då finns det då fettceller som har lipiddroppar i sig. Och de är ganska stora eftersom de bär då på lipiddroppar i sig. Och fettet ligger då i den här delen av kroppen, alltså precis under huden då. I underhuden eller ja, omkring musklerna. Och mellan lederna, där finns det broskvävnad, det ser ut så här. Och här kan vi se då enskilda broskceller, lite mer tydligt. Här ser vi då cellkärnan, det är de här mörka partierna. Här även i fettvävnaden ser ni mörka små prickar, är också cellkärnan. Men här har vi en helt annan form på cellerna. Så att det är lite mer otydligt. Och sen emellan de här broskcellerna så finns det en matrix. Och vi ska prata mer om det sen. Så ett avstånd mellan cellerna finns här. Här har vi benvävnad i genomskärning. Och här har vi då en centralkanal. Och sen så finns det även här matrix. Och så enskilda benceller då, med de här små prickarna här. Och det är alltså cellkärnan. Så de här cellerna, de lägger sig runt en centralkanal i det här fallet då, där det går blodkärl sen i benvävnad. Och blodvävnad är också en form av vävnad, även om den är flytande. Och i den så finns det då blodplasma som är det här mellanrummet. Sen har vi vita blodkroppar som finns i blodet och de röda blodkropparna som är majoriteten här. Sen har vi här en bindvävnad under huden. Och den ser ut så här. Då har vi olika elastiska fibrer och kollagenfibrer här. Och där enskilda celler med de här cellkärnorna. Och här har vi då en sena. Där vi kan se vissa cellkärnor och sen är det kollagenfiber som ligger här. Så där är en bindvävnad i sena. Så alla de här vävnaderna vi tittade faktiskt på nu är så kallade bindvävnader. Men det finns ju andra typer av vävnader också. Det finns ju fyra olika grupper av vävnader i kroppen kan man säga, som jag nämnde innan då. Och de här utgörs då av epitelvävnad, nervvävnad, muskelvävnad och bindvävnad. Och här ser vi en bild på var de här vävnaderna kan förekomma. Så nervvävnaden, den finns ju då i centrala nervsystemet och det perifera nervsystemet. Och den hittar vi bland annat då i hjärnan, ryggmärgen och i olika perifera nerver. Och här är en bild på nervvävnad. Sen har vi då epitelvävnad. Den finns då till exempel i hudens epidermis eller överhud.
här har vi en bild på hur det ser ut, de här cellerna. Det finns också på insidan av tarmarna. Så epitel är väldigt viktig vävnad för integument, alltså huden och naglar och hår. Så det omsluter då bland annat då hela kroppen i form av hud, men också olika organ som är då bidragande. Så det här är en vävnad som håller ihop saker, som skapar barriärer kan man säga. Och ytterst på huden så finns ju då överhuden, eller epidermis, som är en form av epitelvävnad. Men det finns också på insidan av mag-tarmkanalen och i olika kroppshålor. Och vi ska titta mer i detalj på epitelvävnad. Sen har vi muskelvävnad, och det har vi en bild på här. Det finns ju hjärtmuskler då. Sen finns det glatta muskler i mag-tarmkanal, till exempel magsäck. Och sen har vi då skelettmuskler, som är majoriteten av alla muskler i kroppen, som bidrar till motorik och lokomotion av kroppen. Men det finns tre typer av muskelvävnader. Sen så har vi då bindvävnaden, som vi har varit inne lite på. Och här har vi exempel på det, som fett, som ben eller som senor. Här har vi en bild på bindvävnad. Och den binder då samman olika vävnader, de övriga vävnaderna som vi pratat om. Så det är därför det kallas för bindvävnad. Den skapar också struktur. Till exempel den bygger upp skelett och brosk, senor eller ligament. Så att musklerna, de fäster ju fast då, med senor till skelettet. Och på det här viset då så kan skelettet röra sig. Fett är också en bindvävnad där det lagras överskottsenergi, och det fungerar som isolering och skydd. Och blod är ju väldigt viktig bindvävnad som förser oss med syre och näringsämnen i kroppen. Men de här bindvävnaderna, de kan vara stötdämpande och de kan ha skyddande funktioner. Och både blod och fett lagrar ju ämnen i kroppen över olika lång tid. Fett är ju oftast väldigt lång tid, medan blod är liksom väldigt kort tid då, när vi pratar om timmar och minuter. Nu ska vi titta lite mer på muskelvävnaden då, och se vad det finns för olika typer av muskelvävnader. Så det finns ju tre olika grupper kan man säga. Det är skelettmuskler, det är hjärtmuskler och det är glatta muskler. Och skelettmusklerna, det är då det som sitter på skelettet kan man väl säga. Och sen har vi hjärtmusklerna som finns då framförallt i hjärtat. Och sen har vi i mag-tarmkanalen glatta muskler framförallt. Och musklerna fungerar genom att kontrahera och dra samman. Och de kan alltså förlängas och förkortas. De kan relaxera och då dras de ut, eller kontrahera och då dras de samman. Och på det viset förlängs och förkortas de här musklerna. Och de kan då utöva mekanisk kraft när det här sker. Så muskelceller, de är mycket elastiska och kraftfulla. Om vi tittar på skelettmusklerna så utgör de nästan hälften av kroppsmassan hos ryggradsdjur, ungefär 50-51%. Så det är ganska mycket av kroppen som i kroppsmassa som är just muskler. Så det här är en väldigt viktig del av kroppen eftersom den skapar rörelse, eller motorik som det också heter. Och rörelsen som leder till förflyttning kallas för lokomotion. Det finns ju också rörelser som inte leder till förflyttning, till exempel ett hjärtslag. Skelettmuskulatur är ju viljestyrd, och viljestyrda muskler, det är det som vi kontrollerar med hjärnan helt enkelt, att vi kan förflytta oss och bestämma själva hur vi ska röra dem. Och de här musklerna kan också vara uthålliga, till exempel om det rör sig om benmuskler, när man går mycket så kan man också öva upp sin uthållighet i just vissa muskler. Om man till exempel är en joggare eller löpare så kan man utveckla muskler som är röda som kan binda in mer syre, och då kan man få mer uthålliga muskler. Eller om man till exempel är en bodybuilder, då kanske man bygger väldigt stora muskler som inte är så uthålliga men som är stora och kraftfulla, som klarar av att göra med mycket kraft på kort tid, men då är de inte uthålliga. Sen har vi då hjärtmusklerna. De finns framförallt då i hjärtat och närbelägna blodkärl.
Och de här pulserar konstant. Det är en typ av muskulatur som är sammanlänkad. Så det är många celler som är sammanlänkade och de kan då föra över kalciumjoner sinsemellan i muskelvävnaden. Och på det här viset då skapas det en uthållighet. Det är också annat som förs över. Så de ser ut som ett nätverk lite grann, de här hjärtmusklerna. Till skillnad från skelettmusklerna som ser ut så här. Sen har vi glatta muskler som ligger lite omlott så här. Och de finns framförallt i mag-tarmkanalen och ringmuskler. Och de är då inte oftast viljestyrda, utan det är det autonoma nervsystemet som styr de här. Så det sköter sig själv omedvetet. Till exempel tarmarna rör sig genom peristaltiska rörelser när man har ätit. Magsäcken rör runt maten mekaniskt för att bryta ner den. Så det är en form av maskrörelse skulle man kunna säga som sker i tarmarna då. En maskrörelse, en peristaltik. Och det här kan då förflytta födan genom magtarmkanalen. Ett exempel på det här är ju matstrupen. När man sväljer någonting så förflyttas då födan genom matstrupen. Och då kan man faktiskt känna ibland hur födan förs ner till magsäcken. Framförallt om det är varmt, det man dricker till exempel. Och då är det glatta muskler då som trycker på så att det förs ner mot matsäcken. Och det här sker automatiskt då genom det autonoma nervsystemet undermedvetet. Då ska vi titta lite på bindvävnader också. Så bindvävnader har till uppgift att binda samman kroppens olika vävnader. Till exempelvis retikulin som är en bindvävnad som finns som membran över olika muskler och senor och skelett. Och det håller då ihop de här organen eller de här delarna så att de blir som en och samma enhet. Så att när muskeln kontraherar eller relaxerar så håller den sig i ett paket kan man säga. Och på det viset så sprider sig inte muskeln ut och tar onödig plats utan den håller sig som i en plastpåse nästan. Ett membrannät då bildas helt enkelt. Och det är bindvävnader som håller ihop det här då. Och bindvävnar har ju också skyddande egenskaper för organ genom att fettvävnad. Och det kan sätta sig som fettvävnad på till exempel muskler och ben. Men också på inre organ där det då fungerar stötdämpande och helt enkelt mildrar olika chocksituationer. Mekaniska chockar, till exempel om man går så har man ju fettvävnad i foten och så eller händerna. Och det är också stötdämpande. Men gemensamt för alla bindvävnader är att de har då proteinfibrer eller proteintrådar. De här cellerna som sitter i bindvävnaden sitter oftast långt isär från varandra och det finns en extracellulär matrix mellan cellerna. En extracellulär matrix är en utsöndring av de här cellerna som bildar en slags grundsubstans som består av proteinfibrer, alltså proteintrådar. I tillsammans med vätska och andra proteiner. Så det bildar en slags stadga, en slags bas. En bas som de här cellerna kan bygga på och bilda stabilitet. Så grundsubstansen kan vara väldigt hård i vissa fall. I vissa vävnader, till exempel i skelettet, så är det mineraliserat kalciumfosfat som finns där. I brosk är det ju kolhydrater och vatten framförallt. Så det är mer flexibel vävnad där. Men brosk och ben är ju bindvävnader, precis som blod och lymfvätska. Och sen så har vi då makrofager som är en del av de vita blodkroppar. Då, som också är en del av bindvävnaden. Som är väldigt viktiga för immunsystemet. Och man kan då så, därför säga då att bindvävnaden förekommer både i fast och flytande form i kroppen. Det finns fibroblaster i bindvävnader också och det här är någonting som skapar den här grundsubstansen som utsöndras från bindvävnaden. Om vi tittar på blod till exempel så koagulerar ju det och där har vi då den här typen av lösning, det är en anpassning där av att blod kan ju också förekomma i fast form eftersom det kan koagulera eller stelna. Fettvävnad är ju också en form av bindvävnad vars uppgift är att lagra lipider i droppar in i cellens cytoplasma. Så att det finns väldigt många specialiseringar. Sen har vi något som heter mesenkymceller som är stamceller
i bindvävnad som senare kan bli till exempel benceller eller broskceller. Så de här cellerna i bindvävnad, de har oftast olika stadium som de genomgår innan de blir en viss typ av cell. Så de har en utveckling till att de blir mogna då. Och det här är viktigt för att bindvävnader är oftast kopplade till läkning av kroppen. Om det blir ett sår till exempel. Till exempel ett sår i huden, då kommer ju det stelnat blod där. Och då är det ju faktiskt bindvävnad som kommer dit och binder ihop det här med bland annat då olika proteintrådar. Så att det är därför som det finns såna här celler som är specialister på att utvecklas till olika typer av celler också i bindvävnaden. Sen har vi elastiska fibrer som finns i bindvävnaden. Oftast det utgörs av elastin, ett protein. Och det gör då bindvävnaden elastisk. Och det finns framförallt då i huden, men även blodkärl och ryggradens ligament. Kollagenfiber är en annan typ av proteintråd som finns oftast i bindvävnaden och utgörs av fibrösa proteiner som kan motstå sträckning och de är ganska starka så att inte vävnaden går isär. Så det fungerar lite som ett gummiband. Och det är därför som bindvävnaden finns i senor och också i ligament. Och i just senor och ligament så finns det mycket kollagenfiber. Senor är alltså det som binder muskel till ben och ligament är det som binder ben till ben, alltså håller ihop skelettet. Här har vi den bilden som vi gick igenom innan då med olika bindvävnader. Och här har vi lite olika typer av proteintrådar och sånt som finns i bindvävnad. Till exempelvis retikulin då, som jag var inne på. Som bildar ett slags nätverk över muskler till exempel. Som håller ihop dem. Fettceller är ju bindvävnad. Och mesenkymcellerna som kan utvecklas till olika typer av celler. Elastiska fibrer, det har vi varit inne på innan inom cellbiologin. Och kollagenfiber, så det här är också proteintrådar då, som är väldigt vanliga i bindvävnader. Och sen har vi fibroblasterna då, som utsundrar proteintrådar utanför de här bindvävnadscellerna som fungerar som en slags bas, då, den här extracellulära matrixen som jag pratade om. Och sen har vi en makrofag här också som vi kan se. Som är en vit blodkropp. Allt det här finns i bindvävnader. Eller i bindvävnader. Och sen här är ett ljusmikroskop i ett snitt från ett histologiskt snitt genom ljusmikroskop som visar fettcellerna hur de ser ut. Så de är ganska stora, fyllda med lipiddroppar. Och sen så finns det en liten cellkärna bredvid oftast. Så att själva cellen i sig är väldigt stor på det här viset. Men nu ska vi gå vidare till nästa grupp. Och det är nervvävnader då. Och de kan delas upp i tre olika grupper. De utgörs då av motorneuroner, sinnesneuroner och interneuroner. Så de här tre nervvävnaderna bildar då hela nervsystemet. Om vi tittar lite bara grundmässigt då, eller hur en nervcell ser ut rent morfologiskt, så består den oftast då av en soma, en cellkropp kan man också säga, och i den då ligger en cellkärna. Och på den så sitter det då dendriter, och dendriter är små utskott som kopplas till andra nervceller eller någonting annat. Det beror på lite vad det är för någonting, men oftast är det det. Och då tar de emot då signaler där, och dendriter betyder trädgren kan man säga. Det ser ut som trädgrenar. Och sen går det här genom cellkroppen, vidare en signal, en aktionspotential. Vi ska prata mer om nerv i en annan föreläsning. Men det är en elektrisk impuls genom en axon som är ganska lång då, för att det här fungerar lite som en sladd. Och så når den sen en synaps som är slutpunkten då för nerven där den överför sin signal som transmittersubstans. Alltså den skapar vesikler med kemiska ämnen som förs vidare till nästa nervcell eller kanske till en muskel. Så fungerar en cell generellt, eller en nervcell generellt. Om vi tittar då på de här olika typerna av nervceller så ser vi de här illustrerade då. Vi har motorneuron här och sen har vi interneuronen här och sen har vi sinnesneuronen här då. Så inom det centrala nervsystemet, alltså ryggmärgen och
hjärnan så finns det framförallt mycket interneuroner. Och de här kan ses som den grå substansen som finns i hjärnbarken oftast och ut med ryggmärgen också. Och interneuronerna, de kan processera data och skicka den vidare, alltså genomföra beslut. Så de tar in mycket data från olika nerver och sen så bearbetar de det och beslutar sig för att skicka nya signaler. Och det är egentligen det som är själva tankeprocessen i våran hjärna och även i ryggmärgen där det sker reflexer. Så interneuronerna, de tar emot data som sen då kan skickas vidare eller så undviker de att skicka vidare någon form av data. Så de sorterar ut det kan man säga. Och de kan skicka det till motorneuroner som vi har här då. Och motorneuronerna kan sedan utföra någon form av motorik. De kan aktivera muskler till exempel eller påverka ett annat organ, en effektor kallar vi det. Och sinnesneuronerna, de är de som tar in data från våra sinnen, till exempel känsel, syn och lukt och så vidare. Och de har vi här då, så att de tar in då information som de får, eller data från miljön, omgivningen. Och sen så gör de en viss process på det och skickar det vidare. Är det så att det är kontinuerligt samma flöde av data som kommer så kan de sortera ut det. Sen med bakgrundsljud. Så det är en unik egenskap hos sinnesneuroner. Men sinnesneuronerna, det står till exempel för känsel, det står för hörsel, syn och så vidare. Men interneuronerna, de kan alltså meddela väldigt många andra neuroner. De kan bilda en slags kaskad av nervaktivitet eftersom de har så många utskott som ni ser här. Och det leder till att ett beteende bildas. Så hjärnceller, de är ju interneuroner. Sen finns det många olika typer av hjärnceller, vi ska prata om det sen. Men det är grundstrukturen, kan man säga. Så det här är det som skapar vårt medvetande. Men skillnaden då mot interneuroner är att när det gäller motorneuroner är att motorneuronerna, de tar bara, skickar bara ut signaler från det centrala nervsystemet, alltså från ryggmärgen och hjärnan, vidare till olika organ, effektorer, till exempel muskler. Och motorneuronernas uppgift är att signalera ut en effekt i kroppen, till exempel att musklerna i skelettet ska röra sig. Och på det viset skapa motorik. Det är därför de heter motorneuroner. Och sinnesneuroner, de tar upp data, skickar den in till centrala nervsystemet. Det kan röra sig till exempel om fria nervändar i huden. Eller det kan vara smaksinnesceller på tungan, ögats näthinna eller någon annan del av kroppen som uppfattar omgivningen. Så sinnesneuronerna, de skickar även in då smärta till kroppens centrala nervsystem. Då ska vi titta lite på epitelvävnaden då, som jag har varit inne lite på. Epitelvävnaden, det är ju den sista gruppen här av de här fyra vävnaderna som kroppen består av. Och epitelvävnaden finns på utsidan av alla, på utsidan av organ eller på insidan av håligheter i kroppen. Den har en skyddande och stödjande funktion. Den bildar en slags epitelmembran. Så epitelvävnaden kan släppa igenom vissa typer av ämnen och hindra andra. Alla ämnen som träder in i kroppen måste tränga igenom en epitelvävnad helt enkelt. Så det är ett skyddande typ av celler som finns över hela kroppen. Det är alltså det här som bygger upp då integumentsystemet som vi ska fördjupa oss lite i efter det här. Det finns tre typer av membran som epitelvävnaden bildar. Och det är slemhinnor som finns invändigt i kroppens hålrum, till exempel i luftvägarna, mag-tarmkanalen och könsorgan. Och sen har vi slemhinnor har då förmåga att utsöndra slem. Det är därför de heter slemhinnor. Så de håller sig blöta eller våta, fuktiga. Och de har då anslutande slemkörtlar utöver slemhinnan då. Men slemhinnorna är också exponerade till den yttre miljön. Så de har ju en funktion att skydda mot patogener. Så här finns det ju då försvar av olika slag. Dels är det ju normalflora, alltså bakterier som finns i slemhinnorna som skyddar mot inkräktande bakterier. Det finns ju olika former av vita blodkroppar och liknande, eller så kallade mastceller som sitter i slemhinnan som hindrar patogener att ta sig in. Vi ska prata mer om det en annan gång. Sen har vi serösa hinnor. Det finns på insidan av kroppen och de är inte exponerade till den yttre miljön. De finns till exempel i hjärtsäcken där hjärtat ligger, i lungsäcken där lungorna finns.
Och på insidan av bukhinnan, eller bukhålan, alltså bukhinnan, bukhålans inälvor har ju det här över sig också. Och det är det vi ser, en magsäck här längst ner väster. Det här ser vi, den hinnan. Den kanske är lite obekant, men det är alltså det som ligger över kroppens inre organ och på insidan av bukhåligheter och så vidare. Och det här utsöndrar då, eller det här motverkar då att det bildas friktion mellan organen, för de förflyttas ju hela tiden. Det blir en slags lubrikation. Så det är en viss utsöndring av fukt eller vätska här då, intestinalvätska över de här organen. Och sen har vi huden då, som också bildas av epitelceller, ungefär 50 celllager tjock. Och det är kroppens största organ. Och det är ungefär 14% av kroppsvikten. Så att ni kan räkna ut hur mycket hudvikt ni har över er kropp. Och den skyddar då kroppen mot yttre miljön. Framförallt skyddar huden mot uttorkning, men också mot patogener, precis som slemhinnorna. Och huden, den består ju inte enbart av epitelceller, utan det är även bindvävnad och andra vävnader, till exempel blodkärl och så vidare, som ingår i huden. Vi ska titta lite mer på det snart. Men man kan säga att huden delas in i tre olika lager. Det yttersta lagret då är epidermis, som består av epitelceller. Och den yttersta delen av huden består av döda hudceller. Och det är de här då som vi ser på huden. Det är de här är väldigt tunna då. Det är det yttre tunnare lagret av huden som är då epitelceller som har dött. Det kallas även för honlager. Och det gör då att det inre i kroppen skyddas då. Det yttersta döda cellerna ramlar ju också successivt av genom slitage och friktion. Och det är framförallt blodförsörjningen som är begränsad i den här yttersta delen av huden som gör att de här cellerna successivt då dör och torkar ut och sen ramlar av genom små fjäll, kan man säga. Men om man tittar i detalj på huden så är det ju egentligen uppbyggt av små fjäll. Precis som en reptil. Då ska vi titta på hudens uppbyggnad, lite i de här skikten då. Och man kan ju säga att integumentsystemet, det byggs ju upp av huden, naglar och hår. Och utgör då kroppens största organ. Och keratin, alltså, eller hornämne, det är ett protein som gör huden hållbar och elastisk som finns då i huden. Det yttersta lagret av huden kallas ju för överhuden, eller epidermis. Och från överhuden finns det då platta epitelceller som frigörs. Det finns ett tillväxtlager. Och sen så frigörs de här döda epitelcellerna som är platta. Keratinocyter kallas de också, de här hudcellerna. Och när de då kommer långt ifrån blodförsörjningen, då genomför de apoptos, alltså programmerad självmord eller celldöd, och torkar ut. Och sen så blir det det yttersta lagret. Och det skyddar då mot patogener, och det kallas för honlager. Även naglar och hår består av död vävnad ungefär på samma sätt. Men de har ju andra funktioner. Honlagret hjälper till att hindra uttorkning av kroppens levande celler under. Och det skyddar mot UV-ljus. Bakterier och virus också är stora hot som de här cellerna skyddar mot genom att bilda ett lager längst ut. Hår, det håller ju framförallt kvar värmen i ett luftlager runt kroppen. Och är viktigt också vid överhettning när man svettas, eftersom det fäster sig mer vätska då vid huden genom håret. Sen naglarna, de fungerar ju lite som klor, kan man säga. Det är ju egentligen rudimentära, alltså tillbakabildade klor, kan man säga, som människan har. Som är till för att greppa saker. Sen om vi tittar under då epidermis, nu har vi varit och pratat om det övre lagret här, epidermis eller överhuden. Går vi under det lagret så hamnar vi då i dermis, läderhuden, som är en tjockare del av huden. Och läderhuden är uppbyggd av tät bindvävnad som gör huden elastisk.
Och det är också i det här laget som tatuerad färg fastnar om man tatuerar sig. Det är ungefär 40% av populationen som har någon form av tatuering någonstans. Och det här är någonting som lagrar sig permanent i huden. Och då är det framförallt i läderhuden det sitter. Och då är det makrofager som kommer in och äter upp bläcket. För det är ju ett främmande ämne i kroppen. Så det blir en immunreaktion i kroppen. Och de här makrofagerna, de genomför fagocytos av bläcket i läderhuden. Och istället för att skicka det här vidare i kroppen så dör de här makrofagerna. De isolerar det här efter ett tag. Och då kommer andra makrofager in och äter upp de här döda makrofagerna som har bläcket. Och så på det viset stannar det då kvar i läderhuden och inte förflyttar sig vidare. Så det är en fagocytering som sker successivt. Men i takt med att tiden går så kommer ju de här tatueringarna blekas ut och tänjas ut och så vidare. Och det har att göra med att en del av de här makrofagerna förflyttar sig och förflyttar bläcket då i kroppen. Och till viss del så överförs det också till lymfsystemet i kroppen så att färgen flyttas runt i kroppen på det här viset. I läderhuden så finns det också fibrocyter. Och det här är då en typ av cell som gör huden flexibel och elastisk. Den producerar då kollagenfibrer helt enkelt. Och proteinet elastin förekommer rikligt i läderhuden, vilket gör det också elastiskt. Och på det här viset så kan huden då återta sin form om tryck eller uttänning sker av huden. I läderhuden finns också ganska mycket ytliga blodkärl som reglerar kroppstemperaturen. Så läderhuden är viktig för reglering av kroppstemperatur. Om det blir för varmt så kommer då blod upp till ytan, eller till huden, hudytan i läderhuden. Och på det viset då så avges värme där. Sen är också läderhuden viktigt för känsel. Det finns mycket fria nervändar i läderhuden. Och de här känner då smärta. Eller temperaturförändringar, kyla och värme med andra ord. Och sen så finns det också svettkörtlar och hårsäckar med tillhörande sträckmuskler i läderhuden. Så läderhuden är ganska tjock och där finns det väldigt mycket olika delar då som är viktiga i huden. Och här har vi då en hårsäck och till den finns det också tallkörtel som utsöndrar då en slags olja som lägger en olja över huden och det minskar möjligheten för patogener att etablera sig. Sen har vi porer till svettkörtlar här, vi har blodkärl och vi har de här sträckmusklerna som gör att håren ställs upp om man fryser och det bildar då ett slags luft som inte förflyttar sig, så det bildas ett luftlager ut med huden och på det viset då så skyddas det huden från värmeförlust. Så det är det som håret är till för när det gäller de här musklerna. Och sen så har vi även här lite längre ner då fettvävnad som vi ska gå in på. Så i underhuden, i hypodermis, där finns det fettvävnad. Och den fungerar som stötdämpande skydd mot omgivningen. Så att för organ under huden så finns det ju risk att de förstörs på grund av tryck och så vidare. Men med hjälp av underhudsfettet så kommer det att hindras. Så det är som en slags kuddar som skyddar dem mot yttre smällar och tryck. Om man till exempel går runt med fötterna på ett underlag så krävs det ju någon form av skydd för blodkärl och ben och så vidare och leder och annat. Och det är också bra för värmeförlust, det motverkar värmeförlust, isolerar mot det och det är ett bra sätt att lagra överskottsenergi på också. Sen finns det något som heter Purkinjes känselkroppar som känner av mekanisk stimulering, till exempel tryck och vibrationer. Och det sitter då i hypodermis eller underhuden. Så att det finns ganska mycket saker i huden och dessutom så är underhuden ganska rik på luckor, bindvävnad, så det finns mycket bindvävnad här också
och skapar struktur mot muskler och läderhud då. Och det finns också en funktion av att fungera som vätskedepå i just huden eller under huden. Här är ett tvärsnitt på huden. Här ser vi då dermis och epidermis, alltså läderhud. Och vi ser överhud. Och sen ser vi det här döda hornlagret längst ut då. Som är det som vi ser med blotta ögat. Som är ett skyddande lager. Om vi tittar på ett finger så har ju det nagel. Och nageln är ju en, precis som den här döda huden då, en slags död hud som, eller keratin, hornämne som förskjuts ut successivt, så det växer ut en nagel helt enkelt. Och naglarna fungerar som en slags klor kan man säga. Men det här ska vi inte gå in i detalj på, men så här ser det ut med nageln. Och det finns då en liten ficka här med en nagelrot där det då bildas hela tiden en ny nagel. Som sen då slits ut eller klipps av här ute. Vi ska titta lite på ett patologiskt tillstånd och vad som händer med svett. Akne är ett patologiskt tillstånd. Och det uppstår en talg, som är den här oljan som utsöndras över huden. När det produceras för mycket av det här i talgkörtlar. Och de sitter då i anslutning till hårsäckar. Och när det bildas för mycket talg under kort tid på grund av hormonpåslag, till exempel androgener kommer ut i stora mängder hos spädbarn eller tonåringar, då kan det bli en propp här i hårsäcken. Och då kommer inte talgen ut och då expanderar ju den här talgen i hårsäcken. Och det leder till att det kan bli en bakterieinfektion här. Så bakterier som finns på normalfloran på huden, de tar sig in här och i och med att det blir en liten skada här så etablerar de sig där. Och det leder till att det bildas sådana här utslag i ansiktet och över ryggen framförallt. Och det är då bakterier inom Staphylococcus och Propinobacterium som går in här och etablerar sig från normalfloran i hårsäcken och bidrar till inflammation och en varbildning. Och då exponeras det här talget och då kommer det oxidera lite grann och då kan det bli såna svarta prickar i också. Så det är det som sker och sen så blir det dessutom en inflammation då till slut. Och det här kan ske framförallt i puberteten hos människor, men även spädbarn har sånt här. Och sen kan det också ske under andra tillfälligheter om det är hormonsvängningar eller hormonpåslag som sker i kroppen av något slag. Utöver talgkörtlarna så finns det ju porer för svettkörtlar som bidrar till att huden blir fuktig och blöt. När svetten då avdunstar från huden så för den med sig värmeenergi från huden och kyler ner kroppen. Så det här är ett kylsystem kan man säga. Och på det här viset då så kan blodet som finns under huden kylas ner. Så som vi pratade om innan så finns det en del blodkärl i huden. Och när blodet då förs upp till huden och det finns svett på huden så kommer då blodet att kylas ner på det här viset. Det finns ju också hår och håret bidrar till att det finns möjlighet för mer svett eller vatten då att stanna vid huden i håret. Och det leder till att det blir en extra effektiv nedkylning. Så där det finns hår, där finns det en högre kapacitet för nedkylning. Framförallt då till exempel skalpen på huvudet, där under hjärnan finns. Där finns det ju väldigt mycket hår på skalpen och det är för att minska mot överhettning. Så det är ett väldigt effektivt sätt då för kroppen att kyla ner även hjärnan då, så att den alltid har en rimlig temperatur så att det inte blir en överhettning av hjärnan. Sen så kan det bildas svettlukt och det är på grund av att det utsöndras urinämne från endokrina körtlar som finns här vid svettkörtlarna för vissa av dem. Och dessutom så utsöndras salt, mjölksyra då, och vatten som sagt. Och när bakterier som finns på huden bryter ner de här
Urinämnena, då bildas det dåliga odörer. Då ska vi titta på hudfärg. Och hudens pigmentering, eller hudfärg, varierar ju beroende på mängd av melanin i epitelcellerna inom överhuden, alltså epidermis. I överhudens basala skikt så finns något som heter melanocyter. Och melanocyterna, de utsöndrar melanin i små vesikler, melanosomer, till keratinocyterna. Och keratinocyterna är de här vanliga epidermicellerna som finns då i överhuden. Och de tar upp de här melanosomerna som innehåller melanin. Och det här leder till att de kan motverka skadliga effekter från UV-ljus. Så med hjälp av melaninet så skärmas helt enkelt cellerna nedanför huden av från det farliga UV-ljuset. Och det här skadar då inte DNA lika mycket i kroppens celler. Så det är ett skyddssystem mot UV-ljus, alltså solljus. Och därför så är det så att det här, den här färgen i huden kan variera beroende på hur mycket UV-ljus som inkommer. Och hur mycket melanin som produceras, det beror på aktiviteten i melanocyterna. Så inverkan av UV-ljus är en bidragande faktor till att de här epitelcellerna i överhuden då tar upp med melanosomer, och hudfärg varierar beroende på hur produktiv melanocyterna är, eller hur produktiva de är. Hög produktivitet hos melanocyterna ger mörk hy, och låg produktivitet ger ljus hy. Det är med andra ord mängden melanin som lagras i överhuden som avgör hudens pigmentering. Och det här varierar också beroende på vilka anlag man har. Så man kan ha anlag för att ha mer melanin i hyn, och då får man mörkare hy helt enkelt. Och då är det bra för att det motverkar då DNA-skador helt enkelt i epitelcellerna och cellerna i huden och i kroppen generellt. För att om det är väldigt mycket solljus, mycket UV-ljus, så kan det leda till att det blir mycket mutationer då i cellerna. Alltså det leder till cancer till exempel. Okej, då ska vi se. Då sammanfattar vi den här föreläsningen. Och histologi är läran om vävnader. Celler, de aggregerar för att bilda olika typer av vävnader. För att studera organ och organsystem så undersöker man vävnader och hur dessa fördelar sig i kroppen. Och det här sker i regel med hjälp av ljusmikroskopering och med mycket tunna snitt av vävnaden som färgas in. Kroppen kan delas in i fyra olika typer av vävnader. Dessa utgörs av muskelvävnad, nervvävnad, epitelvävnad och bindvävnad. Och muskelvävnaden kan i sin tur delas in i hjärtmuskulatur, glatt muskulatur och skelettmuskulatur. Och nervvävnaden kan delas in i motorneuroner, interneuroner och sinusneuroner. Bindvävnaden förekommer i många olika former och kan delas in i olika kategorier. Utmärkande för bindvävnaden är att den innehåller proteintrådar och cellerna sitter långt isär ifrån varandra. Och det finns en extracellulär matrix mellan cellerna. Blod, skelett, fett och brosk är exempel på bindvävnad. Epitelvävnaden är den vävnad som bygger upp kroppens integumentsystem. Den fungerar för att skydda och skapa barriär mellan den yttre miljön och den inre miljön i kroppen. Och integumentsystemet byggs upp av huden och slemhinnorna. Även hår och naglar utgör bihang till integument. Huden är kroppens enskilt största organ till massa och kan delas in i överhud, epidermis, läderhud, dermis och underhud, hypodermis. Där överhuden och läderhuden byggs upp av framförallt epitelvävnad. Medan underhuden till stor del är bindvävnad. Men sen kan man nämna också att dermis till mycket stor del är faktiskt bindvävnad. Eftersom den är så flexibel. Så att jag skulle nog säga att den är också väldigt mycket bindvävnad. Akne är ett patologiskt tillstånd som uppstår när hårsäckarna blir överfyllda med talg från talgkörtlarna. En propp bildas i hårsäcken och bakterier bidrar till infektion. Hudens pigmentering beror på hur aktiva melanocyterna
i överhudens basala skikt där. Inverkan av UV-ljus ökar produktionen av melanin, vilket bidrar till att epitelcellerna, keratinocyterna, tar upp mer melanin och blir mörkare. Mörk hud skyddar mot UV-strålning och minskar DNA-skador i cellerna. Och därmed var vi färdiga med denna föreläsning.